Ja, nu. Vet jag om det här? Kom. Inte fuska här. Du. Ligg. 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 Rulla. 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 Du får inte. Ska du nog mer? Så det dansar igen. High five. High five. Du får inte. Inte då? Nej. Varsågod. Dansa. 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 Dansa! Det där blev bara jävlar. Du. Satan. Fan vad det jag stod. Här. Han hoppar över haren. Sitt. Dansa. Ta fint. Här, ta fint. Så vad du. Det där. High five. High five. High five. High five. High five. Duktig.